Ja, då får vi i Jesu namn inleda de här gudstjänsterna och hälsa varandra varmt välkomna hit. Och bröderna från Finland, ni ska känna er varmt välkomna. Och framförallt så får vi be om att den heliga ande skulle komma och vara med och mitt ibland oss. De här stunderna som vi får vara tillsammans. För det, om vi ser till hur sällan det är vi samlas egentligen. Vi är på väg mot evigheten med ett mål i sikte som är så stort som inget öga har sett. Men det är beskrivet genom den helige ande som vi också tänker och firar den här helgen. Och vi får be den himmelske Fadern att han i Jesu namn förklarar det här för våra hjärtan. Hur stort det här att få kallas ett Guds barn. Det är inte så självklart. Men det är en stor glädje. Och som vi sjunger i den här salmen. Hur ljuvligt är att få möta. När vi får möta varandra. Och hälsa på varandra. Med den friden som övergår allt mänskligt förstånd. Att vi får äga den. Den Guds friden. Ska vi i Jesu namn inleda med att sjunga salmen 722.
Faderns, Sonens och den helige Andes namn så får vi först och främst stå stilla oss i inledande bön och tack. O Gud, du som har upphöjt din enda son till din härlighet, sänd oss hjälparen, sanningens ande, så att vi kan tjäna dig med all vår kraft av hela vårt hjärta genom din son Jesus Kristus, vår Herre, som lever och verkar med dig och den helige Ande från evighet till evighet. Jag kom, helige Ande, sänd oss en strimma av det himmelska ljuset. Kom, det fattigas fader, kom, goda gåvors givare. Kom, hjärtats ljus och tröstare, själens ljuva gäst och värme. I arbetet är du vilan, i hettan är du svalkan, och i sorgen är du trösten. Du underbara ljus, fyll dina trognas hjärtan. Helige Ande, du som kan förvandla oss, kom och rena det smutsiga, vattna det torra, hela det sårade, bryt det som är hårt och värm det som är kallt. Sök upp dem som har gått vilse, ge dina heliga gåvor till dem som litar på dig. Styrk vår tro, ge oss ett saligt slut och en evig glädje. Ja, Herre, vi kommer inför ditt ansikte denna gudstjänststunden. Vi vill bära bröderna som du har skickat hit till oss idag. Vi ber, Herre, att du skulle ge dem frimodighet att tala. Det är vad vi behöver för den här tiden. Ge dem frimodighet att öppet förkunna ditt ord. Inte vad människorna vill höra, utan vad du vill tala till oss. Styrk deras tro och hjälp oss också att ha öppnade öron att höra vad du genom din helige Ande vill tala till oss denna stunden. Vi ber att du skulle komma och vara mitt ibland oss. Ge oss styrka och ge oss tro. Ge oss kraft att fortsätta och vandra som dina barn. Målet är inte långt borta. Snart har du lovat att komma tillbaka. Hjälp oss att ropa till den här världen ännu, att det än är inte för sent. Kom till Herren Jesus, han som är den livgivare, som kan väcka den döde, hela den sjuke, styrka den svage. Ja, Herre, hjälp oss att vandra i hans fotspår. Ge oss av den helige Ande, så som du har gett dina lärjungar där när de samlades på den dagen. Ge oss en eld som inte någon människa kan släcka. Ge oss din heliga Ande. Ja, Herre, vi vänder oss till dig när vi också stillar oss i den bön som du har lärt oss att bedja. Fader vår som är i himlarna, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Så sjunger vi psalmen 406, och efter den psalmen så predikar Torvald Julfors.
Jag får hälsa er med Guds nåd och Guds frid. Och tack för att vi har fått inbjudan att dela gemenskapen med er. Mitt namn är Torvald Julfors. Jag predikar i Flyningens bönehus i Kolby. Och till yrket är jag lärare och rektor och född 1956. Varit pensionär nu i 10 år. Jag har varit här för en gång förr. För 6 år sedan var jag tillsammans med Per-Ole här. Några minnen som kommer för mig då man säger Piteå så är år 2000 eller 2001. Så på söndag morgon i augusti när det var sommarmöte där så sopade jag entrén till bönhuset. Och där satt framme vid entrén satt ett par som jag inte kände. Och det är ju så att fastän det är många människor på ett sommarmöte, men då vi har hållit på i Kolby hela mitt liv och man har vant att se vissa människor så ser man det här är någon som inte vi känner. De började prata med mig och det visade sig att det var Hans och Anita Eriksson. Och eftersom Anita var lärare och jag lärare så connectade direkt. Efter det så har vi haft många besökare härifrån. Hans och Anita, Edith och Henry, Stig och Monica har också varit till oss. Elly och Tore har varit. Vivan och Sigvard och andra. Nu har den himmelska fadern kallat hem många av dem. Nu är det inte så många som är kvar. Men det är ljusa fina minnen vi har
från de här stunderna också. Och då jag hörde Stigs vackra sångröst så kommer jag ihåg, vi brukar sjunga hemma hos oss också, att Stig sjöng då med. Jo, jag hade tänkt läsa en text som är så välkänd för er, men jag vet inte varför jag ska läsa den nu, för att under veckan så tänker man på då man ska på ett sånt här predikuppdrag, vilken text jag ska läsa. Det tog många år för jag predikade över den här texten om den förlorade sonen, därför att den här texten så predikade Kurt Snellman över väldigt ofta, och det var hans text, och att någon annan skulle predika över den så kändes inte rätt. Men sen har jag tänkt på den här texten om den förlorade sonen. Vem är egentligen den av sönerna som är förlorad i den här liknelsen? Jag tycker att den har fått en lite märkvärdig rubrik. Den sonen som var förlorad blev ju återfunnen. Jag tror att det är en annan son som är förlorad här i den här liknelsen. Bakgrunden till den här liknelsen är ju att i just texten före så står det så här i kapitel 15, de 2 första verserna i Lukas evangeliet. Alla publikaner och syndare höll sig nära intill Jesus för att höra honom. Men fariseerna och de skriftlärda kritiserade honom ständigt och sade: den mannen tar emot syndare och äter tillsammans med dem. Det var det som var kritiken. Han tog emot syndare och umgicks med den. Och då börjar Jesus berätta den här liknelsen. Han hade sen först liknelser om det borttappade fåret och det försvunna myntet. Ska vi i Jesu namn läsa från kapitel 15, verserna 11 till 32. Vidare sade han: en man hade 2 söner. Den yngre sade till sin far: far, ge mig min del av egendomen. Då delade han sin egendom mellan dem. Kort därefter packade den yngre sonen ihop allt sitt och for långt borta till ett främmande land. Där förde han ett utsvävande liv, slösade bort det han ägde. Men när han hade gjort slut på allt kom en svår hungersnöd över landet och han började lida nöd. Då gick han bort och slöt sig till en av inbyggarna där, som skickade ut honom på sina ägor för att vakta svinen. Han skulle gärna ha velat äta sig mätt av de fröskidor som svinen åt, men ingen gav honom något. Då kom han till besinning och sade: hur många daglönare hos min far har inte mat i överflöd, och här håller jag på att dö av svält. Jag vill stå upp och gå till min far och säga till honom: far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få bli som en av dina daglönare. Han stod upp och gick till sin far. Medan han ännu var långt borta fick hans far se honom och förbarmade sig över honom. Fadern skyndade emot honom, föll honom om halsen och kysste honom. Sonen sade till honom: far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sade till sina tjänare: skynda er att ta fram den bästa dräkten och klä honom i den, och sätt en ring på hans hand och skor på hans fötter, och hämta den gödda kalven och slakta den, och låt oss äta och vara glada. Ty min son var död, men han har fått liv igen. Han var förlorad, men är återfunnen, och festen började. Men den äldre sonen hade varit ute på ägorna. När han närmade sig gården fick han höra musik och dans. Han kallade då till sig en av tjänarna och frågade vad detta kunde betyda.
Tjänaren svarade: din bror har kommit hem. Din far har slaktat den gödda kalven eftersom han fått honom välbehållen tillbaka. Då blev han förargad och ville inte gå in. Fadern kom ut och försökte övertala honom. Men han svarade sin far: här har jag i alla dessa år slavat under dig och aldrig överträtt ditt bud. Mig har du aldrig gett ens en killing så att jag kunde vara glad med mina vänner. Men när han där kom hem, din son, som har gjort slut på vad du ägde tillsammans med horor, då har du för hans skull slaktat den gödda kalven. Fadern sade till honom: mitt barn, du är alltid hos mig. Allt mitt är ditt. Men nu måste vi ha fest och glädja oss. Ty din bror var död, men han fått liv igen. Han var förlorad, men är åter funnen. Amen. Den yngre sonen tilltalade sin far med respekt. Han sa: far, ge mig min egendom, min del. Och på den tiden var det nog ovanligt, och det är också i vår tid, att man tar ut ett arv i förskott. Och den seden som det var då på Jesu tid, så var det högst oartigt att göra så här. Men den yngre sonen fick ut sitt arv. Och så ville han flytta hemifrån. Och jag tror att när han flyttade från sin fars hus, så var det inte den tanken att han skulle lämna sin barnatro, den tro han hade. Han flyttade bort. Och det här är någonting som rör oss alla som flyttar kanske bort från det trygga barndomshemmet. Inte flyttar någon, knappast någon, för att med vett och vilja tänka att nu ska jag leva i synd och värld. Men då man flyttar bort från det här hemmets trygga vrå, där liksom gemenskapen, samlingen kring Guds ord var det naturliga, om man ska flytta till en annan ort, som den här yngre sonen gjorde, så kommer djävulen och frestar er. Alla som har flyttat till en studieort vet vad det här betyder. Att det kommer saker som liksom börjar fresta ungdomar. Att man skulle vilja lite smaka på det här livet som finns ute i världen. Och på en studieort eller var som helst där man flyttar hemifrån, så får man ju nya vänner som kanske lockar en med i de frestelser som världen bjuder ut. Allt från alkohol och droger till världsliga nöjen, till dans, till sexuell omoral som också kommer fram i den här texten. Och en sak också som har blivit aktuell i vår tid via internet som erbjuder allt möjligt. Det är gott att vi kan sända ut Guds ord via nätet. Men nog är det också många saker på nätet där regissören är djävulen själv. Och sedan finns det ju en uppsjö av utbud av kristendom, undervisning. Och ungdomar som inte är rotade i kristendomen kan liksom lätt lockas med i sådana häftiga undervisningar där man får häftiga känsloupplevelser och tycker att det här är någonting som är bra. Det är inte det här torra manna som vi var van vid, utan dras med i en sådan undervisning och på det sättet dras ut bort från Guds barns gemenskap.
Ett annat sätt är att det som är det vanligaste sättet, att man lider svältdöden. Om man inte umgås med Guds ord, hör Guds ord, sjunger och ber, så kommer tron småningom att tyna bort i ens hjärta. Då pengarna tar slut brukar vännerna försvinna. Och det gjorde det också för den här yngre sonen. Och sen blev det hungersnöd. Och jag har tänkt när det blev hungersnöd i landet, Gud kan handla på alla sätt. Vi kan i Gamla testamentet se hur Gud handlade till exempel med Jobb. Att lidandet som var svårt till slut blev också till välsignelse. Så kan det vara för en förlorad son som är ute i världen. Kanske han möter några motgångar som gör att han vänder om från den här vägen. Och nu fick han då det mest förnedrande arbetet av alla, att arbeta med orena djur, svin, som för judarna var ett orent djur. Det kan vi läsa om i Gamla testamentet. Men det står att ingen gav honom att äta. Så är det när ett Guds barn är ute i världen och frågar sina vänner i världen och lider själslig nöd, om han skulle kunna få någon föda för sin själ, någonting som skulle oroa den här själen. Det finns ingen av dem som kan ge honom någonting som lindrar själens oro. Istället kan de erbjuda att kom med på en fest, så kanske den här oron försvinner. Det är så världen lever idag, som lever så här sorglöst borta från Gud. Sen står det, han kom till besinning, och om man översätter det från originalspråket lär det stå, han kom till sig själv. Han kom till sig själv. Och han hade rest långt bort i världen. Vi vet inte hur långt, men det kunde vara fråga om många mil. Men sen gjorde han den resan som för de flesta människor ut i världen, det är den kortaste vägen, men den längsta resan. Den resan som går härifrån hit. 1,5 meter från huvudet till hjärtat. Att då man vet att man är på fel väg, att komma till besinning och inse, jag går förlorad, jag är på fel väg om jag fortsätter mitt liv på detta sätt. Och att komma till insikt om den, det kan vara den längsta resan. Då jag för 6 år sedan var och predikade i Alta, så besökte vi en man på sjukhuset där. Han var mellan 70 och 80 år. Han hade långt framskriden cancer. Och vi var och hälsade på honom. Han var väldigt glad då kristna bröder från Finland kom och hälsade på honom. Men så berättade han så här. Jag växte upp i ett kristet hem. Och i unga år lämnade jag barnatron. Och nu, det var då kanske några år då han hade redan fyllt 70 år, så fick jag nåd till bättring och fick bli ett Guds barn. Och han hade levat 50 år ut i otron. Men han sa, mors och fars predikningar ord fanns här hela tiden här. Det fanns hela tiden talade i hans sinne. Han var en förlorad son. Han hade långt framskriden cancer. Men han var ett väldigt glatt Guds barn. Som även predikade för sjukskötarna där då vi var. Han hade den himlen i sikte. Så har det gått. Fars och mors böner blev besvarade. Sen de för länge sedan vilade under jorden. Och då hörde Gud bönerna. Och han fick
omvändelsens nåd. På vägen hem står det att den här förlorade sonen, han tänkte först på den här fysiska maten, att det var den han skulle få. Det var den hungern som drev honom först. Men sen började han säga, jag har syndat mot himlen och inför dig. Han övar sin syndabekännelse på vägen hem. Men du skulle vilja lägga märke till hur det är att fadern kom emot honom och kysste honom och öppnade sina armar och tog emot honom och förbarmade sig över honom. Han var förlåten redan innan han bekände. För Jesus har dött för hela världens synders skull. Det var bara det att ta emot det. Men för hans egen skull var det också väldigt bra att han fick säga att jag har syndat. Jag har syndat mot himlen och inför dig. För att liksom få uppleva den här befrielsen att nu har jag bekänt att jag gjorde fel. Medan faderns liksom förlåtande hjärta, öppna famn var emot honom redan före han bekände sin synd. Och då blev det fest. Och då kan vi ju märka att det var tjänarna som skulle iklä honom den här klädnaden. Den här rättfärdighetsklädnaden. Och det är vi ju van vid att tala om. Vem iklär? Jo, Jesus har gett det här budskapet till oss att gå ut och predika bättring och syndernas förlåtelse. Vi som kristna får iklä en ångrande syndare den rättfärdighetsklädnad som Jesus har förvärvat åt oss. Och då fick han också ringen som visar att han är trolovad med brudgummen Herre Jesus. Han fick skorna som är att han är villig att gå Guds ärenden här på jorden. Vi kan förstå att den här slitna smutsiga klädnaden blev då utbytt mot en vacker ren klädnad och han blev en son i huset igen. Han hade först tänkt på den här fysiska maten, att han skulle få samma mat som drängarna. Men han fick ännu mycket mer. Han fick sin sons värdighet, han fick arvsrätten tillbaka. Men nu kommer vi till det som jag tycker är den förlorade sonen. Den äldre sonen som kom hem och hörde att man dansade och man hade fest. Och man hade säkert upplyst huset och han såg att nu hade det hänt någonting speciellt. Och lägg märke till, han ville inte ens gå in i huset. Utan han stannade på utsidan och frågade varför de har den här festen. Han blev förargad då han fick höra att den yngre brodern har kommit hem och nu hade pappan ställt till fest. Och han tilltalade sin far till och med anklagande. Och märk väl, han tar inte ens ordet far i sin mun. Den yngre sonen använde ordet far. Men han säger det, här har jag slavat och arbetat. Han ville markera hur han har liksom tjänat sin far. Och inte fått någonting för den här tjänsten. Han upplevde ingen glädje att vara en son i huset. Han fick inte den här Gudsbarns glädje. Utan han tyckte att det var tungt. Han hade slavat. Han fick inte uppleva den här Gudsbarns friheten. Att man är ett fritt Guds barn och får glädjas. Och dessutom
så börjar han ju peka på den yngre sonens synder. Hur han har slösat bort sina pengar med horor och sådana saker. Han var kvick att räkna upp andra synder. Den här egenskapen kan också vi ha. Att vi gärna ser fel hos andra. Och jag tror att vi också kan ha drag av den här äldre sonen. Vi tycker vi arbetar och vi slavar i Guds rike och inte får någonting för det. Och vi kan gärna se på andra att tänk vad den och den gör. Och jag gör inte det här. Jag är nog lite bättre. Så att jag tror att i oss alla kan också bo en liten farisé. Och ändå märker vi att den här fadern, han kommer ut till den här sonen och säger att vi ska vara glada, din bror har kommit hem. Och nu ska vi glädjas och ha fest. Men han vill inte komma in i huset. Och sen säger ju den här fadern, allt mitt är ditt. Så är det. Hela Guds försoningsverk är vårt. Bara vi tar emot det. Men det står ingenstans att den förlorade sonen ville gå in i huset och ta del av det. Fast fadern i sin kärlek liksom erbjuder honom att kom in, för allt mitt är ditt, att du får det. Men det står ingenstans här i liknelsen att han kom in. Och vi förstår att Jesus berättar den här liknelsen med tanke på fariseer och de skriftlärda som anklagar honom för att han åt med syndare och umgicks med dem. Han säger att en som var död har fått liv. Det är ju så att en som är död i synder och överträdelser har fått liv igen. Då är det ett liv som den helige ande kan ge. Det är liv som liksom växer i hjärtat. Om vi läser den här liknelsen så märker vi att den har inget slut. Det slutar inte här. För det är så att den här kallelsen går ut än idag. Kallelsen går ut ännu till förlorade söner och döttrar. Och jag tror att ni som sitter här, kanske var och en av er, har de personer som ni tänker på som inte har kommit hem ännu till Guds rike. Jag har själv många barnbarn. En del är vuxna och gifta redan. En del har lämnat fadershuset. Och det är en bön varje kväll att de skulle få omvändelsens nåd och komma hem. Att de skulle som den här förlorade sonen säga jag har syndat och vilja höra predikan om syndernas förlåtelse i Jesu namn och Jesu blod. Och vi märker av den här liknelsen att det finns olika själstillstånd som en människa lever i. Lestadius talar om de sorglösa. Och så lever ju miljoner människor i Finland, och säkert också i Sverige, lever ett sorglöst tillstånd. De förnekar att det finns någon fortsättning efter döden. De ska njuta av allt som finns i världen. För att de lever som sorglösa i den här världen och tänker inte att en dag så kommer mitt liv att ta slut. Jag träffade en kollega som var 10 år äldre än mig, som var väldigt intresserad av aktier och att spara pengar och fonder och sånt.
Jag sa till honom så här att vet du vad, det är ju upp i biblisk ålder, du och jag nu, att våra liv kan när som helst ta slut. Han noterade inte, han fortsatte bara hur bra det är att satsa på aktier och man kan vinna mera pengar på det. Till slut sa jag åt honom, när dina barnbarn kommer att vara glada, de får ärva mycket pengar av dig. Det finns så otroligt många som lever sorglösa i den här världen. Sen finns det som blev som den förlorade sonen, kom till besinning, blev väckta. Och sen ännu att komma till det att man ångrar sig och vill komma hem till faders hemmet. Och får kraft och nåd att bekänna sina synder. Och få höra om syndernas förlåtelse i Jesu namn och blod. Den egenrättfärdiga sonen som är här, han behövde inte Guds nåd. Han behövde inte komma in i fadershuset. Är det inte så att han är den förlorade sonen? Åtminstone som den här liknelsen slutar. Den sonen som gick bort från fadershemmen, han fick nåd att vända åter. Därför så är det som vi predikar ständigt till de som ångrar och vill tro, att idag får du tro dina synder förlåtna i Jesu namn och Jesu blod. Och du får tro det till frid, till ro i själen, till frihet från synd och frihet från dom. Och till glädjen som börjar här på jorden och sen fortsätter i himlen. Kära vänner, ska vi ännu be? Jag tänker på alla förlorade söner och döttrar. Kära himmelska Fader, vi ber i Jesu namn. Bevara oss från att bli egenrättfärdiga. Bevara oss som ödmjuka kristna, som är i behov av din nåd. Nu tänker vi, kära Herre, var och en om vi har nära och kära, förlorade söner och döttrar, att du, kära himmelska Fader, skulle sända din heliga Ande till dem, tända ången i deras hjärtan och leda dem tillbaka till fadershuset, så att de skulle få uppleva den sanna glädjen, den sanna tryggheten att få vara ett Guds barn tillsammans med Guds familj. I Jesu namn. Amen. Vi sjunger psalmen 249 och efter det så predikar Antero Heikkilä. Jo, jag tänkte.
Saan tervehtiä teitä Jumalan armolla ja rauhalla. Jag vill hälsa er med Guds nåd och Guds frid. Saarnaan mieluummin suomeksi, Jag vill helst predika på finska, mutta kanssapuheissa niin ruotsin kieli det går lika bra. men vid samtal annars så går ruotsinkieli menne yhtä hyvin. Aluksi haluan tuoda terveisiä teille kotiseurakunnasta Riisöhellistä. Först vill jag frambära hälsningar ifrån min hemförsamling Risöhäll. Meidän seurakuntamme palvelijat olimme koolla tässä viikko sitten. Vi var församlade, vi som tjänar i församlingen här för en vecka sedan. Silloin kerroin heille, että olen Turvaldin kanssa lähdössä tänne. Och jag berättade om att jag är på väg hit tillsammans med Torvald. Ja he lähettivät sieltä rakkaita terveisiä. Och de ville sända med kära hälsningar därifrån. Melkein kaikki veljet ovat joskus käyneet täällä. Jag tror nästan alla bröderna har varit här någon gång. He muistavat teitä hyvin lämmöllä. Och kommer ihåg er med värme. Mutta mehän niin kuin kuulimme, niin me emme ole ainoastaan tuomassa näitä maallisia terveisiä. Men som vi hörde så har vi inte kommit för att bara frambära jordiska hälsningar. Vaan toivomme ja rukoilemme sitä, että me saisimme jatkossakin kuulla taivaallisia terveisiä. Men vi önskar och ber om att vi skulle få hälsningar ifrån himmelen. Mutta ajattelin, että jos kuitenkin vähäsen kertoisin itsestäni. Men jag tänkte om jag skulle lite grann berätta om mig själv. Minä olen vähän nuorempi kuin Turvalde. Jag är lite yngre än Torvald. Yrittäjä, Egenföretagare. ja samalla myöskin teen työtä ja olen eläkkeellä. Jag arbetar och är samtidigt pensionär. Se kai on se meidän kaikkien tulevaisuus. Det kanske är allas vår framtid. Minulla on 5 lasta. Jag har 5 barn. Ensimmäinen vaimoni kuoli hiukan aikaisemmin kuin Hans. Oliko se Hans veli täältä? 2010 kanske. Va? Han stod 2010. Joo. Min första hustru avled lite före Hans Eriksson. Härifrån. Joo. Joo. Ja. Heillä oli samanlainen syöpäsairaus molemmilla. De hade bägge samma form av cancer. Ja nyt olen sitten jo puolitoista vuosikymmentä, eli 16 vuotta. Och nu har jag redan under 16 år Olen ollut uudelleen naimisissa, har jag varit i ett nytt äktenskap jossa sain sitten 6 lasta lisää. där jag fick ytterligare 6 barn. Ja he olivat kyllä melkein aikuisia jo silloin. Och de här barnen, de var ju vuxna redan då, när vi gifte oss. Olen kristityn kodin lapsi. Jag är ett barn ifrån kristet hem. Isäni oli sananjulistaja, Min far var predikant. joka nukkui pois tässä vajaa 3 vuotta sitten. Som somnade in för knappt 3 år sedan. Hän on täälläkin joskus käynyt teidän luonanne ja tervehtimässä teitä. Han har också varit hit till er någon gång. Hän oli täällä Ruotsissa paljon, koska hänellä oli kesämökki tuolla Gällivaaran kunnassa. Han var här i Sverige ganska mycket då han hade sommarstuga där i Gällivare kommun. Ja hän pääsi aikaisin eläkkeelle ja ehti liikkumaan paljon. Han fick tidigt pension och kunde så röra sig rätt mycket. Tällainen henkilö teillä on nyt täällä edessänne. En sån här person har ni nu framför er.
jota on asetettu Buusundissa 1998 tähän tehtävään. Som är välsignad till den här uppgiften i Bosund 1998. Joo. Ja teemme työtä niin kauan kuin Jumala antaa meille päiviä ja voimaa. Och vi arbetar så länge Gud ger kraft och dagar. Ajattelin, että pysähdymme erään viime sunnuntain epistolatekstin alle. Jag tänkte att vi skulle stanna vid en av föregående söndags episteltexter. Joka on Pietarin ensimmäisen kirjeen 3. luvusta. Som är ifrån Petri första brevs 3 kapitel. Sieltä jakeesta 14 jakeeseen 17. Ifrån vers 14 till och med vers 17. Ja hiljennyn kuulemaan nämä sanat Jeesuksen nimeen. Och vi stillar oss att lyssna dessa ord i Jesu namn. Vaan vaikka saisittekin kärsiä vanhurskauden tähden, olette kuitenkin autuaita. Mutta älkää antako heidän pelkonsa peljättää itseänne, älkääkä hämmästykö, vaan pyhittäkää Herra Kristus sydämissänne ja olkaa aina valmiit vastaamaan jokaiselle, joka teiltä kysyy sen toivon perustusta, joka teissä on. Kuitenkin sävyisyydellä ja pelolla, pitäen hyvän oman tunnon, että ne, jotka parjaavat teidän hyvää vaellustanne Kristuksessa, joutuisivat häpeään siinä, mistä he teitä panettelevat. Sillä parempi on hyvää tehden kärsiä, jos niin on Jumalan tahto, kuin pahaa tehden. Amen. Ja, om igen skulle lida för rättfärdighetens skull, saliga är ni. Frukta icke så som de frukta, och låt den icke förskräcka eder. Men hållen Herren Kristus helig i era hjärtan, och varen alltid redo att svara var och en som av eder begär skäl till det hopp som är i eder, och det med saktmodighet och fruktan. Och haven ett gott samvete, på det att det som smäda eder goda umgängelse i Kristus må komma på skam i det. Varför det förtala eder så som illgärningsmän. Ty det är bättre, om så skulle vara Guds vilja, att lida för goda gärningar än för onda. Amen. Me elämme sellaista aikaa täällä ajassa. Vi lever i en sådan tid. Sellaista aikaa, jota ei ole koskaan aikaisemmin ollut. Det är en tid som aldrig förr har varit. Joka on Raamatussa kyllä meille ilmoitettu. Som är nog visad åt oss i Bibeln. Ihmisten pahuus on tullut sellaiseen mittaan, että emme voi edes aina käsittää sitä. Människors ondska har kommit till sådant mått att vi inte alltid kan förstå det. Ja me huomaamme sen myöskin kristittyinä. Och vi märker ju det också som kristna. Kyllä me saamme kuulla siitä, että me olemme Jumalan lapsia. Nu får vi höra det att vi är Guds barn. Eikä aina niin hyvällä mielellä sitä sanota. Och det sägs inte alltid med så gott sinne. Vaan monesti se tulee sellaisen pilkan ja vihan kautta. Utan många gånger så kommer det som smädelse och vrede. Sillä tämän maailman ajan ihminen ei haluaisi ymmärtää sitä, För den här tidens människa vill inte förstå det. että joku vielä uskoo Jumalaan. Att det finns någon som tror på Gud. Tämän maailman ihmiselle ihminen itse on Jumala tänä päivänä. För den här tidens människa är människan själv Gud. Sillä ihminen haluaa tehdä juuri niin kuin hän itselle on hyväksi. Ty hon vill göra precis det som är gott för henne, för människan. Olisi sitten kuinka pahaa tahansa tässä ajassa. Må det så vara hur ont som helst här i tiden. Mutta kukaan ei saisi enää sanoa siihen mitään. Men ingen skulle få säga någonting om det. Mehän varmasti jokainen myöskin seuraamme jonkun verran tätä meidän aikaamme. Säkert så följer vi var och en på något sätt den här Ja tiden. me näemme niitä
niitä tapoja, millä ihmiset tänä päivänä elävät. Och vi ser hur människor lever idag. He elävät sellaista elämää, joka ei ole Jumalan sanan mukaan. De lever ett liv som inte är efter Guds ord. Ja jos siitä joku menisi muistuttamaan heitä, Och om någon skulle påminna dem om det, niin siitä kyllä löytyy sitten takaisin pilkkasanoja. så nu finns det smädeord att ge tillbaka. Ja tiedämme sen, että niistä saattaa jopa joutua oikeuden eteen. Och vi vet att man kan också hamna inför rätta för det. Sillä eihän kenellekään saisi enää paljastaa syntiä. För man skulle inte få framhålla synd längre åt någon. Vaan kaikki pitäisi suvaita ja hyväksyä. Utan man måste godkänna allting. Ja ajattelin tätä, kun luin tämän tekstin tuossa aikaisemmin. Och jag tänkte på det då jag läste den här texten här tidigare. Jumalan sana kehoittaa meitä kuitenkin pitämään esillä Jumalan sanaa. Guds ord uppmanar oss att hålla fram Guds ord. Tuomaan sen kaikkien ihmisten tietoon. Och föra fram det så att alla människor vet. Moni ihminen hän sanoo, että he ahdistuvat siitä, kun kuulevat, mitä Jumalan sanassa sanotaan. Många säger att de lider av att höra det vad Guds ord säger. Heille tulee sellainen tunnetila, De får en sådan känsla että he alkavat miettimään att de börjar att tänka, ehkä liian syvällisesti asioita. alldeles för djupt om olika saker. Ja eihän se sovi enää tämän päivän ihmiselle sellainen. Och det passar ju inte för den här tidens människa. Mutta Jumalan sana kehoittaa meitä kuitenkin, Men Guds ord uppmanar oss ändå että me muistuttaisimme myöskin maailman ihmisiä. att vi skulle påminna också världens människor. Mutta Pietari antaa meille hyviä neuvoja tässä meidän tekstissämme. Men Petrus han ger goda råd åt oss här i den här vår Ensin text. hän aloittaa täällä meidän tekstissämme, että älkää antako heidän pelkonsa peljättää itseänne. Och han börjar här, ja om ni än skulle lida, frukten icke så som det frukta, och låt icke eder förskräcka eder. Joo, älkääkä hämmästykö. Ja, låt er icke förskräcka. Pietari tahtoo muistuttaa meille omasta itsestänsä. Petrus vill påminna oss om sig själv. Mehän muistamme ja tiedämme kaikki, minkälainen Pietari oli. Vi kommer ju ihåg och vet hur det var med Petrus. Pietari oli hyvin nopea tekemään asioita. Petrus var snabb att utföra saker. Hän otti miekan ja löi sillä ylimmäisen papin palvelijan korvan pois. Han tog svärdet och slog bort örat av översteprästens tjänare. Jeesus paransi hänet. Och Jesus helade honom. Pietari oli myöskin nopea puhumaan. Petrus var också snar till att tala. Toisella kertaa hän sai todistuksen Jeesukselta. Ena gången fick han vittnesbörd av Jesus. Kun Jeesus sanoi, että tälle kalliolle minä rakennan valtakunta. Då Jesus sa att på denna klippa skall jag bygga mitt rike. Sille tunnustukselle, minkä Pietari sanoi. Till den bekännelse som Petrus hade. Ja kohta Jeesus sanoi hänelle, Och snart sa Jesus åt honom: mene pois minun tyköäni saatana. gå bort ifrån mig, Satan. Kun Pietari oli sanonut silloin, kun Jeesus alkoi ilmoittaa, När Petrus sa det, då Jesus uppenbarade, tai alkoi ilmoittaa sitä, mitä tuli tapahtumaan, började tala om vad som skulle hända. että hänet ristiinnaulittaisiin. Att han ska bli korsfäst. Ja Pietari ei tahtonut sitä. Och det ville inte Petrus. Mutta
Nyt kun Pietari kirjoittaa tämän kirjeen, Men nu när Petrus skriver det här brevet, hän oli saanut myöskin oppia paljon sen jälkeen. han hade fått lära sig mycket från den tiden. Vaikka hän oli ollut Jeesuksen kanssa sen ajan, minkä hän oli saanut vaeltaa. Han hade varit med Jesus den tid då han hade vandrat här. Kun Jeesus vaelsi täällä maan päällä. Då när Jesus vandrade här på jorden. Mutta nyt hän oli saanut toisen opettajan, Nu hade han fått en annan lärare joka oli kirkastanut hänelle Jumalan salaisuuden. som hade uppenbarat för honom Guds hemligheter. Ja nyt meidän tulee myöskin muistaa se, Och nu ska vi också komma ihåg det. että se ei ollut annettu vain Pietarille. Det gavs inte bara åt Petrus. Me muistamme ensimmäisenä helluntaipäivänä, Vi kommer ihåg den första pingstdagen kun tämä kieltäjä Pietari, när denne förnekare Petrus, joka oli arasti siellä kieltänyt ihmisten edessä, som i rädsla hade förnekat där bland människorna, ettei hän tunne sitä miestä. att jag känner inte den mannen. Hän oli astunut siellä väkijoukon eteen Nu hade han ställt sig där inför folken ja siellä hän oli pitänyt sellaisen saarnan. och där hade han en sådan predikan. Jumalan pyhä henki oli antanut hänelle oikeat sanat. Guds helige ande hade givit honom de rätta Ja orden. siellä syntyi suuri herätys. Och det uppstod en stor väckelse där. Alkoivat ihmiset kyselemään, Och människorna började fråga, mitä meidän pitää tekemään, vad ska vi göra? että me iankaikkisen elämän perisimme. Alltså att vi skulle få evigt liv. Tämä on se kysymys, jota me saisimme myöskin viedä ihmisille. Det här är också den fråga som vi skulle få föra fram för människor. Kun me julistamme Jumalan sanaa, När vi predikar, förkunnar Guds että heidän ord. sydämestään nousisi sellainen kysymys, Så att det skulle uppstå en sådan fråga i deras hjärtan. mitä minun pitää tekemään, Vad ska jag göra? että minä iankaikkisen elämän perisin. Så att jag skulle få ärva evigt Me liv. kuulimme tuossa veljen kautta siitä tuhlaajapojasta. Vi hörde här genom brodern om den förlorade sonen. Kuka oli se, joka herätti hänet? Vem var det som väckte honom? Se oli tuo sama pyhä henki, Det var denna samma helige ande joka herätti hänen sisimmässään tuntemaan, som uppväckte i hans inre till att känna että hän oli lähtenyt väärälle tielle. att han hade farit på fel väg. Ja hän oli kuuliainen sille hengen äänelle. Han var lydig andens röst. Vaikka hän ehkä epäröitsi siellä vieraalla maalla aluksi. Fastän han var rädd där i främmande land. Tvivlade där i främmande land. Koska hän ensin meni sinne sen paikallisen miehen luokse. Då han först gick till den här svinaherden. Joo, ja kyselemään sieltä, että jos hänellä olisi siellä jotakin, mitä hän saisi tehdä. Och frågade efter om han skulle få någonting att göra. Että hän saisi sen nälkänsä täyttää. Så att han skulle få slippa hunger. Mutta se nälkä ei lähtenyt tavallisella syömisellä. Men den hungern försvann inte med vanligt ätande. Vaan se nälkä oli jossakin muualla kuin vatsassa. Den hungern var någon annanstans än i Ja magen. sitä me saamme pyytää tänäkin päivänä. Och det får vi be om också idag. Että ihmisille vielä tulisi se sanan nälkä. Att människorna ännu skulle få denna hunger efter ordet. Että he alkaisivat kyselemään, missä he saisivat kuulla. Att de skulle börja fråga vad de skulle få höra. Missä heille julistettaisiin sellaista sanaa, Var det skulle förkunnas ett sådant ord för dem. joka saisi paljastaa heidät. Som skulle få uppenbara dem. Ja aivan niin kuin tämän tuhlaajapojankin. Alldeles så som den här förlorade sonen. Hän tunsi oman tilansa. Han kände sitt eget Hän tillstånd. oli tehnyt syntiä. Han hade syndat. Voi että ihmiset vielä saisivat tällaisen tunnon sydämeen ja piston sydämeensä. Och att människor ännu skulle få ett sådant styng eller en sådan känsla i sitt Ja nyt hjärta. Pietari tahtoo meitä myöskin tänä iltana kehoittaa.
kirjoittaa. Och Petrus vill uppmana oss också i denna kväll Että me olisimme valmiit myöskin puhumaan. att vi skulle vara redo att tala Valmiit vastaamaan silloin, kun meiltä kysytään. och redo att svara då när någon frågar av oss. Ehkä se kysymys saattaa olla hyvin sellainen epämääräinen. Frågan kan vara epämääräinen. Otydlig kanske. Ja. Joo. Ei moni ihminen edes osaa kysyä sitä oikein. Det är inte många människor som ens kan fråga rätt. Mutta että me ymmärtäisimme sen kysymyksen. Men att vi skulle förstå den frågan. Mitä siellä heidän kysymyksensä takana on. Vad som ligger bakom deras Että fråga. me vain puhuisi tästä ajasta. Att vi inte bara skulle tala om den här tiden. Vaan että me ohjaisimme sen keskustelun siihen. Utan att vi skulle leda samtalet till det. Että me saisimme puhua niistä elämämme tärkeimmistä asioista. Att vi skulle få tala om våra livs viktigaste saker. Ja samalla pyytäen voimaa itsellemme Och samtidigt be om kraft åt oss själva. ja rohkeutta kyselemään. Och kraft och mod till att fråga. Aivan niin kuin ne vanhat tapasivat kysyä kohdatessaan toisiaan. Alldeles så som de gamla brukade fråga när de mötte varandra. Miten sinun matkasi on onnistunut? Hur har det gått för dig på vandringen Ei och siellä vägen? syytelty ketään. Där anklagades ingen. Vaikka moni varmasti tiesi toisen asiat. Fastän säkert många visste den andras saker. Mutta se oli niin hieno kysymys, Men det var en så fin fråga. että kysyttiin, että miten sinun matkasi on onnistunut. Att man frågade hur har det gått med din vandring? Sinun taivasmatkasi. Din himlavägsvandring. Ja se saattoi avata sen toisen sydämen. Det kunde öppna den andres hjärta. Siellä saattoi tulla niitä totisia seuroja. Och där kunde bli sanna Siellä sammankomster. keskusteltiin niistä asioista, jotka painoivat omalla tunnolla. Och det samtalades om de saker som tryck på samvetet. Tästähän Pietari tahtoi meitä muistuttaa. Om det här ville Petrus Hän påminna oss. sanoo täällä meille jokaiselle. Han säger här åt oss var och en. Ja olkaa aina valmiit vastaamaan jokaiselle. 15 mitten. Var alltid redo att svara var och en. Joka teiltä kysyy sen toivon perustusta, joka teissä on. Som av er begär skäl till det hopp som är i eder. Miten on, rakas veljeni ja sisareni? Hur är det, kära broder och syster? Onko joskus tullut ajatuksiin sellainen ajatus, Har du någon gång fått en sådan tanke? ettei kukaan tiedä, että sinä olet kristitty? Att det är ingen som vet att jag är en kristen. Monelle nuorelle varmasti se on sellainen ajatus tuolla sydämessä. För många unga är det säkert en sådan tanke där i hjärtat. Ja ehkä toivoo sitä myöskin, ettei kukaan näkisi sitä. Och kanske önskar att ingen skulle se det. Mutta me emme voi koskaan peittää sitä, Men vi kan aldrig liksom skyla det eller gömma. sillä se näkyy ulospäin meistä. För det syns utanpå också. Jos haluaisin kertoa esimerkkejä, Om jag skulle få berätta exempel niin niitä olisi hyvin monia. så skulle det finnas många. Vaikka sellaisessa seurassa on ollut, että ehkä ajatellut, ettei siellä ketään ole, joka tietää, mikä minä olen. Fast att man skulle ha varit i sådana sällskap där man tänker att ingen vet att jag är en kristen. Voisin yhden asian kertoa. Jag skulle kunna berätta en sak. Olin vaihtanut työpaikkaa Jag hade bytt arbetsplats ja me olimme ulkomaan matkalla sitten sen työpaikan hallituksen kanssa. och vi var på utlandsresa med ledningen i det här företaget. Ja sitten siellähän oli selvää, että illalla lähdimme syömään. Och det var ju klart att vi for och åt på kvällen. Ja niin kuin maailman tapa on, niin siellä lasit kilisevät. Och det så som världen ser där, så där skålades det. Niin
Muistan, kun tarjoilija oli tuomassa juomia, Jag kommer ihåg då hovmästaren eller serveraren kom med dryck. niin ajattelin, että no mä sanon sitten tarjoilijalle, että minä en ota tätä. Så tänkte jag att jag skulle säga åt den som serverar att nej, jag ska inte ha. Mutta vieressäni istui toinen mies, Men bredvid mig satt en annan man, joka en man, sanoi siinä samalla kun tarjoilija tuli, som sa då när servitören kom että tälle vieruskaverille hänelle tulee vain sitten vettä. och att åt den här som sitter här bredvid mig, åt honom, han ska bara ha vatten. Ja näin hän tunnusti sen minunkin uskoni, Och så här bekände han också min tro. vaikka en hävennyt kyllä tunnustaa itsekään siellä. Fastän jag inte skämdes över att bekänna där. Mutta hänen kanssa en ollut keskustellut edes asiasta. Men med honom hade jag inte samtalat ens om saken. Mutta ehkä hän tunsi ja tiesi sen sydämessään. Men kanske han kände och visste det i sitt hjärta. Näin Jumala myöskin auttaa meitä meidän asioissamme. Så här hjälper Gud oss i våra saker. Mutta me saamme olla myöskin omalta puoleltamme valvovina näissä asioissa. Men vi får vara vakande för vår egen del också i dessa Sillä saker. toiselta puolelta saattaa myöskin olla niin, För från andra sidan så kan det också vara så. jos me ajattelemme, että no ei täällä ole ketään, joka tuntee minut. Om vi tänker att nej, men här finns ingen som känner igen mig. Ja ehkä me lankeamme sitten siinä kiusauksessa. Och vi kanske faller där i frestelsen. Ehkä siellä on joku, joka tietää kuitenkin. Kanske där finns ändå någon som vet. Ja sitten se juoru alkaa leviämään. Och så börjar skvallret att sprida sig. Että sellaisia ne kristityt ovat. Att sådana där är de där kristna. Me olemme kaikki kyllä syntisiä Vi är alla syndare. ja lankeamme useasti. Och vi faller många gånger. Mutta Pietari tahtoo kehoittaa meitä elämään kristittyinä. Men Petrus vill uppmana oss till att leva som kristna. Ja myöskin kertomaan sen. Och också att berätta det. Ja tässähän käy vielä vähän pitemmällekin. Och här går han ännu lite längre. Hän tahtoo, että me myöskin nuhtelemme Han vill att vi också ska uppmana och påminna niitä ihmisiä, jotka ovat ympärillä. de människor som är runt omkring oss. Mutta ei sillä tavalla, Men inte på det sättet että me tuomitsisimme heitä, att vi skulle döma dem. vaan että me sävyisesti myöskin heille puhuisimme. Utan att vi skulle göra det med saktmodighet Niin, och että fruktan. hekin ymmärtäisivät sydämessään Så att de också skulle förstå i sina ja hjärtan. näkisivät myöskin meidät ei henkilöinä ja esikuvina, Att de skulle se oss som inte som förebilder, förebilder, vaan kristittyinä, utan som kristna. sellaisina kuin me olemme. Sådana som vi är. Että me tahdomme kilvoitella Jumalan lapsina. Att vi vill kämpa som Guds barn. Kuule, Pietari sanoo täällä sinulle ja minulle tänä iltana, Och Petrus säger här idag åt dig och mig että me pitäisimme hyvän oman tunnon. att vi skulle ha ett gott samvete. Me ehkä ajattelemme joskus niin, Vi kanske tänker någon gång så että jos ei kukaan tiedä, att om ingen vet, jos ei kukaan näe, om ingen ser, niin minä voin tehdä asioita, jotka tunnen sisimmässäni, että ne ovat väärin. så kan jag göra saker som jag känner i mitt inre att det är fel. Mutta meidän tulisi muistaa aina se, Men vi skulle behöva alltid komma ihåg det. että on aina yhdet silmät, jotka näkevät. Att det finns alltid ett par ögon som ser. Silmät, jotka näkevät meidät joka päivä. Ögon som ser oss varje dag. Silmät, jotka ovat armolliset, Ögon som är barmhärtiga. anteeksi antavaiset. Förlåtande.
Hän tietää, mitä tekoa me olemme. Han vet vad vi är för verk. Ja se on hyvä, että me myöskin itse tiedämme sen. Och det är gott att vi också själv vet det. Että me alkaisi nostamaan itseämme kovin korkealle. Att vi inte skulle upphöja oss själv så högt. Pietarihan on hyvä esimerkki siitä. Petrus är ju ett gott exempel på Hän oli det. luvannut Jeesukselle, että hän käy vaikka kuolemaan hänen edestään. Han hade lovat Jesus att han ska gå i döden för Hän honom. oli niin varma asiasta. Han var så säker Hän ei tule lankea. att han kommer inte att falla. Ylpeys kävi lankeemuksen edellä. Högmodet gick före fall Ja Pietari lankesi. och Petrus föll. Siinä on meillekin hyvä esimerkki. Det är ett gott exempel för oss också. Miten voi käydä, jos me ylpistymme? Hur det kan gå om vi börjar högmodas. Jos me alamme luulemaan itsestämme liikoja. Om vi börjar tro för mycket om oss själva. Mutta jos me tunnemme itsemme, Men om vi känner oss själva tiedämme mitä me olemme. och vet vad vi är för Me olemme några. vain tavallisia Vi ihmisiä. är bara vanliga Eikä människor. meistä tämän parempia tule täällä ajassa. Och vi blir inte bättre här i Me tiden. teemme syntiä joka päivä Vi- ajatuksin, sanoin ja teon. Vi syndar varje dag i tankar, ord och Mutta gärningar. siitä huolimatta Men oaktat det meidän ei tarvitse painaa päätämme alas. så behöver vi inte liksom sänka ner blicken. Sillä meillä on puolustaja Isän edessä. För vi har en försvarare inför Jos Fadern. me omistamme uskon vapahtajaan Herraan Jeesukseen On- Kristukseen, Om vi äger tron på frälsaren Jesus hän Kristus, on silloin kerran tunnustava meidät myöskin Isän edessä. då ska han också bekänna oss inför Fadern. Mutta toisaalta meidän tulee myöskin muistaa se, Men å andra sidan behöver vi också komma ihåg että det, kun synti tarttuu, att när synden fastnar niin me saamme panna pois synnin. så får vi lägga bort synden. Että me saisimme omistaa rauhan omassa tunnossa. Så att vi får äga frid i våra samveten. Jumalan rauhan, joka käy kaiken ylitse, ymmärryksen ylitse. Guds frid som övergår allt mänskligt förstånd. Se on se hyvä omatunto, josta Pietari tässä puhuu. Och det är det goda samvetet som Petrus talar om här. Se, jos synnit ovat anteeksi annetut. Det är om synderna är förlåtna. Ja suuportin kautta me saamme ne tunnustaa. Och genom porten, munnen, får vi bekänna. Mutta jos me uskomme Jeesukseen Kristukseen, Men om vi tror på Jesus niin Kristus me olemme jo autuaita. så är vi redan saliga. Ja se olisi hyvä muistaa aina. Och det skulle vara bra att alltid komma ihåg Myöskin det. sinä hetkenä, Också då, kun vihollinen saa meidät lankea. då när fienden får oss att falla. Emme me ole silloin Jumalan valtakunnan ulkopuolella. Att vi är inte då utanför Guds Sillä riken. me olemme vain kaikki syntisiä ihmisiä. För vi är alla syndiga och syndare. Mutta me saamme korjata niitä asioita Men vi får lägga till rätta de saker. ja jatkaa matkaamme Jumalan lapsena. Och fortsätta vandringen som Guds Se barn. on hyvä muistaa se, Det är gott att komma ihåg että det. me olemme Jumalan lapsia. Att vi är Guds Me barn. olemme taivaan perillisiä. Att vi är himla-arvingar. Sen uskon kautta, minkä meillä on Jeesuksessa Kristuksessa. Genom den tron som vi har i Jesus Kristus. Ja kun me tämän muistamme, Och när vi kommer ihåg det här, silloin me jaksamme myöskin vaeltaa. då orkar vi också vandra. Silloin ne koettelemuksetkaan ei tunnu niin suurilta, Då känns inte prövningarna heller så stora. vaikka ne joskus ahdistavat meitä. Fastän det någon gång liksom trycker oss. Mutta sitten tulee myöskin tämä, mistä Pietari meitä tahtoo muistuttaa. Men sedan kommer också det som Petrus vill påminna oss On om. ihmisiä, jotka parjaavat meitä, Det finns människor som smädar oss kun me vaellamme Jumalan lapsina. då vi vandrar som Guds barn. Joskus saa kuulla sen, Ibland får man höra että he ovat aivan kuin jotenkin toisarvoisia. att de har liksom ett annat värde. Ne, jotka Högre uskovat värde. Jumalaan.
Ett annat värde, det som tror på Gud. He eivät ole niin hyviä ihmisiä kuin mitä maailman ihmiset ovat. Att de är inte så bra människor som världens människor är. Joskus saa kuulla, että me olemme vähän yksinkertaisia. Ibland får man höra att vi är lite dumma. Mutta tällainen ihminen joutuu joskus sen myöskin tunnustamaan. Men en sådan människa måste också någon gång bekänna Tämän Isän Jumalan edessä, inför Gud Fadern että Jeesus Kristus on Herra. att Jesus Kristus är Herre. Ja nämä, jotka Jeesukselle kuuluvat, Och det som tillhör ne Jesus, saavat periä iankaikkisen elämän. det får ärva evigt liv. Sen tähden, rakas ystävä, Därför, kära vän, meidän tulisi vaeltaa niin, så skulle vi behöva vandra så, että eivät he pystyisi meitä panettelemaan. så att de inte skulle kunna smäda oss eller tala illa om oss Täällä ajassa, här i tiden. niin että me eläisimme niin kuin me opetamme, Att vi skulle leva som vi lär, niin kuin Jumalan sana opettaa. så som Guds ord lär oss. Se on hyvä ohje meille ajassa. Det här är en god ledning för oss här i tiden. Jos ihmiset pilkkaavat meitä sen tähden, Om människor smädar oss för den skull, että me olemme Jumalan lapsia, att vi är Guds barn, niin mitä se meihin koskee? vad rör det oss? He joutuvat kerran häpeämään sitä, En gång ska de få skämmas över det, siitä mistä he ovat meitä panetelleet. för det som de har förtalat oss. Tästä Niin. Pietari tahtoi meitä muistuttaa. Om det här vill Petrus påminna oss. Ja sitten hän muistuttaa tekstimme lopussa. Och sedan påminner han här i textens slut. Sillä parempi on hyvää tehden kärsiä, jos niin on Jumalan tahto, kuin pahaa tehden. Ty det är bättre om så skulle vara Guds vilja att lida för goda gärningar än för onda. Rakas veli ja sisar, Kära bror och syster, jos me tahdomme elää täällä Jumalan lapsena, om vi vill leva här som Guds barn, niin kuin uskon, että me jokainen tahdomme tehdä, som jag tror att vi var och en vill, niin me saamme tehdä hyvää kaikille ihmisille, så får vi göra gott för alla människor. auttaa kaikkia ihmisiä. Hjälpa alla människor. Toisessa kohtaa Raamatussa me luemme. Och på ett annat ställe i Bibeln så läser vi Se on aivan kuin me keräisimme tulisia hiiliä heidän päänsä päälle. att det skulle då vara som vi skulle samla glödande kol på deras huvuden, Kun me teemme hyvää heille, då vi gör gott åt dem och för dem, vaikka he ovat pahaa meille tahtoneet. fastän de har velat ont Se för oss. muistuttaa heille siitä Jumalan tahdosta. Det påminner dem om Guds vilja. Jumalan tahto, joka on kaikkia ihmisiä kohtaan. Guds vilja som är till alla människor. Että jokainen ihminen pelastuisi. Att alla människor skulle bli frälsta. Sillä Jeesushan on kuollut kaikkien ihmisten edestä. Ty Jesus har dött för alla människor. Ei hän ole kuollut vain kristittyjen edestä. Han har inte dött bara för de Tässä kristna. maailmassa ei ole yhtään sellaista ihmistä, Här i världen finns inte en enda sådan människa, jonka synnit ei olisi viety sinne Golgatan ristille. vilken synder inte skulle vara förda dit till Golgata kors. Mutta on niin monta ihmistä, Men det är så många människor jotka ovat hyljänneet sen sovintotyön, som har förskjutit det försoningsverk jonka Jeesus on heidän edestään tehnyt. som Jesus har gjort för dem. Sen tähden jatkakaamme matkaamme. Därför låt oss fortsätta vandringen, Hyvää tehden täällä ajassa. att göra gott här i tiden. Mikä on se paras teko? Och vad är det bästa att göra? Jeesus lähetti omat opetuslapsensa. Jesus sände ut sina egna lärjungar. Saarnatkaa parannusta ja syntien anteeksi antamusta. Predika bättring
andra syndernas Se on förlåtelse. se paras teko, mitä me voimme tehdä. Det är den bästa gärning vi kan göra. Kertoa jokaiselle ihmiselle. Att berätta för alla människor Jeesus rakastaa sinua. att Jesus älskar dig. Hän on sinun edestäsi käynyt ristin kuolemaan. Han har gått i döden, i korsets död för dig. Mutta se ihminen, joka ei tahdo ottaa sitä vastaan, Men den människa som inte vill ta emot detta, hän ei ole enää meidän vastuulla, han är inte under vårt ansvar. jos me olemme hänelle muistuttaneet. Om vi har påmint denne. Meillä on työtä tässä ajassa. Vi har arbete här i Ja tiden. varmasti jokainen tuntee sen sydämessä. Och säkert känner ni alla i hjärtat Me olemme heikkoja siinä tehtävässä. att vi är svaga i den Olemme uppgiften. samanlaisia pelkureita kuin Pietari. Vi är likadana räddhågade som Petrus. Mutta me saamme rukoilla Pyhän Hengen johdatusta Me- ja apua. Men vi får be om den helige Andes ledning och hjälp. Että hän auttaisi meitä tässä meidän heikkoudessa. Att han skulle hjälpa oss i vår svaghet. Antaisi meille rohkeutta julistaa Och ge oss mod att förkunna jokaiselle ihmiselle, åt alla människor. että kaikki ihmiset pelastuisivat. Att alla människor skulle bli frälsta. Rakas taivaallinen Isä, Käre himmelske Fader. me olemme jälleen olleet sinun sanasi alla. Vi har återigen fått vara under ditt ord. Sinun sanasi tahtoo muistuttaa myöskin meitä. Och ditt ord vill påminna också oss. Ja monta kertaa se tuottaa myöskin tuskaa meidän sydämessä. Och många gånger så gör det ont i våra hjärtan. Kun me tunnemme, että emme me ole toimineet niin kuin Jumalan tahto olisi ollut. Så vi känner att vi har inte verkat så som Guds vilja är. Olemme laiminlyöneet sen tehtävän. Vi har varit försummat den uppgiften Jonka sinä olet meille antanut. som du har givit oss. Mutta kiitos rakas taivaallinen Isä. Men tack käre himmelske Fader. Tänä iltanakin me saamme tunnustaa sinun edessäsi. Också ikväll får vi bekänna inför dig. Tunnustaa syntimme Bekänna våra synder. ja saada kuulla ne myöskin anteeksi annetuiksi. Och få höra att de är förlåtna. Kuulla sen ilosanoman, joka on lähetetty taivaasta. Höra det glädjebudskapet som är sänt ifrån himmelen. Että synnit saa uskoa Att anteeksi. synderna är förlåtna. Jeesuksen nimessä ja kalliisti maahan vuotaneessa sovintoveressä. I Jesu namn och till jorden utrönna försoningsblodet. Jaksammehan me uskoa sen omalle kohdalle. Visst orkar vi tro det för vår egen del. Ja kun me sen uskomme, Och när vi tror det me olemme autuaita, så är vi saliga taivaskelpoisia, och himladugliga. Jeesuksen veljiä ja sisaria, Jesu bröder och systrar. joita odottaa iankaikkinen elämä taivaassa. Vilka väntar evigt liv i himmelen. Se on se ilosanoma tänä iltana. Det är det glädjebudskapet också ikväll. Hänelle me saamme antaa ylistyksen, kiitoksen ja kunnian. Och vi får ge honom all tack, lov, pris och ära. Jeesuksen nimeen, aamen. I Jesu namn. Amen. Psalm 162.